Då är det dags för nästa punkt på våra agenda. Vi ska prata lite småbolag med våra två gäster. Vi välkomnar Johan Thorén, chefsförvaltare på Strand. Och så har vi med oss Jon Hyltner som är förvaltare på Ente Fonder. Stort välkomna. Tack så mycket. Stort grattis. Grattis, grattis har vi haft. Mer grattis kommer det bli. Ja. Men först och främst ska vi snacka småbolag. Och det vet jag att ni tittare älskar också. Så vad händer där? Är det... Jag vet att 2022 var ett tufft år för många svenska bolag och även småbolag. Är det i år det kommer bli en revansch 2023? Ska vi börja med det? Hela förra året var ju drivet av vad som man kallar top-down-faktorer eller makrofaktorer. Vi har kriget som har varit jobbigt, men jag skulle säga framförallt inflation och räntor. Och den ränterörelsen som vi har haft har varit ganska dåligt för många av de mindre bolagen, framförallt de som hade lite högre värderingar. Nu har vi egentligen utvecklingen fortsatt. Det är bara det att förväntan på ränta och inflation börjar ju avta. Så vi har sett en återhämtning sen i oktober. Förhoppningsvis kommer allt normaliseras. Man återigen kan börja titta på bolagen och deras vinster går snarare än de här makrofaktorerna. Men än så länge så har det startat bra. Jo. Skulle man kunna säga att kanske vissa bolag så sprang värderingarna lite väl iväg och att det kom tillbaka lite till det mer normala nu igen än vad det var i slutet på förra året exempelvis? Absolut. Hela 2021 och 2022 så stack ju multiplarna. Och framförallt sånt med bra kvalitet och med lite tillväxtpotential drog iväg extra mycket. Märker ni någonting att det är svårt att hitta positioner i bolag? Det kan vara lite dålig likviditet. Alltså att det kan bli liksom att... kursen drivs på av att man måste placera pengarna någonstans? Absolut. Dels man kan se det på den positiva sidan när marknaden går upp så flöder in kapital och de illikvida positionerna där i vissa fall gick de lite för mycket. Mm. Sen förra året så har vi ju, om du tittar på Stockholmsbörsen så är det verkligen trip-trap-trull från large cap till micro caps i hur avkastningen var då i negativ bemärkelse. Och det märks väldigt tydligt. Och om man vill sälja en aktie i något som är lite mindre så inte alltid finns en tagare där. Håller du med, Johan? Ja, men så är det. Absolut. Men jag skulle säga att börsen blir mer och mer tematisk. Och förra året så var det ju ett fokus, precis som du sa, Johan, med räntan som steg. Och då är det väldigt många som tänker så här, nu säljer vi allt som är räntekänsligt. Det är fastigheter, det är tillväxtbolag. Och då drar man väldigt många småbolag rakt över samma kam. Och så överger man dem, eller går kort dem till och med. Och så köper man istället bank och kanske något tryggt som Astra. Och jag skulle säga att OMX-index hade gått väldigt mycket sämre än vad det gjorde om inte Astra hade lyft upp det så som de faktiskt gjorde. För det var en av börsvinnarna istället. Så det var jätteomflyttning av kapital, men som styrdes av en tematisk sak. Men det är ju bara en tillfällig. Snart, eller kanske har vi redan börjat se den nya omställningen, för då ska ju allt det här kapitalet tillbaka in igen. Så fort man ser att räntehöjningarna börjar avta, då kommer det då växla över igen. Och jag tror att det här kommer vara året när vi ser fastigheter kunna rekylera upp. Redan har gjort det en hel del, men även också tillväxtbolag och lite mindre bolag. Jag tror verkligen du har rätt där. Alltså, det känns som att börsen gick extremt mycket tillväxt, sen så var det bara rakt över till value och nu verkar det skifta över igen till tillväxt. Och det här är lite tråkiga med det tematiska, för att då hamnar värderingsmässigt lite skymundan och rörelserna blir överdrivna. Mm. Så att det trycktes upp för mycket innan och det trycktes ner för mycket under förra året. Det är också det som jag tänker om man är privatinvesterare och sparar och tänkte oj vad den här har fallit väldigt mycket från toppen, det måste gå jättedåligt för bolaget. Då kan man ju tänka lite att den kanske var lite dyrare ett tag och nu var det lite mer till normaliteten. Mm. Så att det kan vara bra att ha i baktanke att saker kan ju bli väldigt för dyrt på börsen också. Samtidigt, och det kan ju bli för billigt också. Mm. Så därför är det ju ganska spännande läge vi har nu. Att den här starten vi har fått på året som är väldigt positivt. Mm. Men är det en tjuvstart eller är det början på något större? Det finns ju en del intressanta värderingar att plocka upp som har fått för mycket stryk helt enkelt. Mm. Men om man ändå får grilla er, är det en tjuvstart? Eller kommer det att hålla i sig? Jag tror inte det. För det som har drivit här i det korta är ju inflation och räntor. Jag tycker det finns ganska mycket signaler på att inflationsdatan kommer ner och att vi har nått en topp.
Och det tror jag räcker för att hålla marknaden. Så det här kan hålla i sig ett tag till. Sen det viktiga efteråt kommer bli hur går bolagens vinster. Och här har vi ju lite skiftande signaler skulle jag säga. Alla makroindikatorer ser man på statistik, inköpschefsindex med mera. Det pekar ju rakt ner. Medan bolagens egna uppfattning om efterfrågan, orderböcker och liknande är fortfarande ganska god. Mm. Min gissning, min betoning på gissning, det är att vi är någonstans där mitt emellan. Men det skulle innebära att det blir ingen kraftig nedgång i ekonomin. Och då är värderingar helt okej. Det är inget som sticker ut på uppsidan då på marknaden i stort. Och då har vi bra förutsättningar för att det fortsätter upp. Jag hoppas på en soft landing helt enkelt. Ja, ja. Precis. Klassiska ord. Ja, men soft landing, sånt gillar vi. Det har varit tufft för guds skull. Om man då blickar... Är det så här, småbolag? Alltså, alla sorts bolag kan vara småbolag. Man är ju dock nyfiken på vad ni gillar för typer av småbolag. Om det finns någon sektor ni tycker är extra intressant nu. Ja, någon sektor som kanske fått extra mycket stryk. Jag har faktiskt en fråga här. Jag såg att i Strand där så har ni faktiskt köpt in en av våra finalister den senaste tiden. Jag har kikat lite på Storytel. Det stämmer. Hur ser ni på Storytel? Vi tycker det är jättespännande. Det är ett sånt bolag som vi upplevde tidigare att man tryckte upp för mycket. Vi begrep oss inte riktigt på värderingen när den var uppe och toppade där. Men ett bolag som har satsat otroligt mycket på tillväxt och rulla ut globalt. Mm. Och det brukar kosta enormt mycket pengar. Och det funkar ju ett tag. Men då gäller det att marknaden är med i detta. Och nu när man hamnar i en ny situation så var det inte så konstigt att man fick göra ett omtag. Man bytte ledningen, man får in Johannes Larsson, tror jag, amerikan. Som har lång erfarenhet från HBO där han har rullat ut deras verksamhet i land efter land. Så han kan streamingbusinessen. Och han ser direkt att det här måste vi ta och strypa de kostnaderna man har. Man har rullat ut det egentligen i för hög takt och dragit på sig för mycket kostnader. Och istället så vill han minska den här takten. Göra lite förändringar i bolaget och så någonting som varit en oro för oss i finansmarknaden när det har varit Storytel. Kommer de behöva göra en nyemission eller inte? De borde göra det, har vi tyckt. Och i samband med tredje kvartalets rapport som han vänder till svarta siffror, det är väl första gången någonsin, och dessutom så löser de det problemet genom att göra en riktad nyemission. Så att bolaget är nu redo för ett helt nytt läge. Och det har vi både sett i kursen att börja hämta sig. Och jag förstår mycket väl att de hör till de nominerade här. Men Jon, har du Storytel? Vi äger inte Storytel. Och min sweet spot är bolag som under ganska lång tid har haft bra lönsamhet, bra vinst till växt. Och där bedömningen att det här kan bara tugga på. Det kanske är lite tråkigare i vissa fall. Men jag tycker de är lättare att bedöma och risk-reward i mitt perspektiv blir bättre. Men Storytel har en fantastisk produkt, jag använder den själv ofta. Framförallt man viker tvätt och annat, det gör ju det lite roligt. Så produkten är det är ju något som folk gillar. Så det gäller att de kan monetarisera på det på ett bra sätt. Och visar sig här, och vi ger ett år till så att åtminstone varit en längre period, eller kanske två, med bra siffror, så är det aktuellt för oss också. Ja, men så den finns i bevakningslistan? Absolut, absolut. Jag har ju också tjuvkikat lite på dina innehav, vad som hänt senaste tiden där. Och det finns ju en till småsparare favorit kanske som har kommit in hos dig. Nu är det senaste halvåret i Embracer. Mm. Så att du köper. Vad tänker du om tanken kring Embracer? Ja, Embracer är egentligen inte sweet spot då för vad vi brukar säga. Den var ju inte så långt upp, den var kanske 17 största eller någonting sådär. Men där hade vi två år med fria kassaflöden och en jättefin tillväxtpotential i att utveckla nya spel. Sen har man då tyvärr ur mitt perspektiv kommit i obalans där utvecklingskostnaden för nya spel har kostat mer i kassaflöde än det de får in. Och i det här klimatet så blir det ju väldigt ansträngt. Men sen får man också se hur ser det ut då i förhållande till värderingen. Och aktien har gått väldigt svagt. Så jag tycker risk-reward härifrån ser väldigt intressant ut. Och med de spelsläppen som man har i pipeline går de någorlunda bra. Det behöver inte komma i närheten av vad prognoserna ligger på, så kommer det bli väldigt bra för aktien. De gjorde ju faktiskt en grej också som kan vara bra att tänka på med bolag. Att de tog in pengar
när de kunde, inte när de måste. De lyckades ju placera, var det 90 spänn aktien eller något sånt där, eller var det 70 spänn aktien? Ja, de har ju fått in pengar. Ja, så det är ju ganska, det är ju väldigt bra. Det är bra. Vad tänker du om så här, Embracer kring värderingen, att det kanske var väldigt mycket story kring Lars Wingefors jämfört med vad bolaget presterar? Så här. Har du någon tankar kring det? Vi har haft en period när pengar var lite gratis under ett par år. Det har skapat lite beteenden. Så det investerare pushade på Lars att göra, skulle jag tro. Det är att när man såg att avkastningen på varje spel eller investerade spelkrona var cirka 3 gånger. Ja, men satsa bara mer så kommer vi få snabbare en högre tillväxt. Mm. Men du behöver ha en balans också så att du satsar i takt med att du får in intäkter från de här nya spelen som lanseras. Mm. Och de är ju nu i en investeringstung fas. Och just nu så har ju marknaden inte riktigt favoriserat det. Och Embracer, är det någonting i din portfölj också? Eller? Inte i småbolagsfonden, men vi har det på många diskussionära mandat. Alltså jag håller med dig i mycket. Sen är jag lite besviken på deras kommunikation. Mm. Den har haft en del brister senaste kvartalsskiftet, om inte annat. Det kanske är en förklaring varför de inte var nominerade till bäst kommunikation i bland alla Precis. Bolagen. Ja. Så där har de en del att förbättra. Ja, det finns ju även, istället så finns ju Evolution med på er ägarlista. Absolut. Det är en annan favorit. Vad är dina tankar om Evolution? Ja, jag älskar ju bolaget. Mm. Och vi var med alldeles från början när det var ett litet bolag. Det är det som är så kul att investera i småbolag. För att en del av dem blir ju faktiskt storbolag. Så att de finns kvar i vår fond. Men får man ha kvar dem då? Det får man, men vi får inte köpa något nytt. Okay. Vi får inte öka innehavet när de har passerat 15 miljarder. Och hur gör ni då? Jag får ligga med 10% av fondens tillgångar utanför min gränsdragning då. Så jag kan faktiskt köpa även när det är större. Men jag kan inte glida över och helt plötsligt ha 30% av fonden i stora bolag. Mm. Ska jag ta en tittarfråga här? Mm. Finns det någon som... har ni några tankar om Technion? Nej, faktiskt inte. Inte? Och inte du heller? Jo, det är ett intressant bolag. De är ju i en tidigare fas än en del andra förvärvande bolag. Men helt klart intressant. Det är ett bolag jag följer vid sidan av och det kanske blir aktuellt i framtiden. Ja, och är det någon sektor ni tycker har varit som tagit extra mycket stryk 2020, oförtjänt mycket stryk 2022, som ni tycker är så, men är det kanske spel, alltså gaming, eller har det varit tillväxt som inte varit lönsamt? Du var inne lite på byggsektorn där. Som ja, precis. Ja, jag tycker fastigheter har fått otroligt mycket stryk. Ja, och tillväxtaktier, visst. Men är det några småbolag på fastighetssidan som du kikar på? Ja, det finns det i och för sig. Men det är lite svårare, tycker jag. Men vi har i fonden Stendörren till exempel. Stendörren? Ja. Vilket är då lite mindre. Annars är ju många fastighetsbolag, trots nedgången, fortfarande lite för stora för oss att gå in i. Vad tittar ni på just nu när det kommer till fastighetsbolagen? Är det, hur det ser ut med att kanske obligationerna går ut snart, att det måste omfinansieras? Ja, sådan. Vi tittar väldigt mycket på obligationerna faktiskt, utifrån hur de ser ut finansiellt. Och vilka möjligheter de har att kunna hantera dem. Då omläggningarna. Precis. Ska vi ta en tittarfråga till? Mm. Har ni några tankar om Surgical Science? Det vet jag har varit populärt tidigare i alla fall. Nej, tyvärr inte. Ja, det är jätteintressant bolag. De bygger ju, ser ut som världsledarskap då på simulerad simuleringsmjukvara för kirurgi. Så det är superintressant. Det har gått väldigt fort, så det är vissa saker som behöver redas ut för min del. Det har ju kommit från nivåer också värderingsmässigt som kanske har varit lite för höga för att jag själv velat lägga allt för mycket tid på det. Men har ni den i portföljen? Nej, vi äger den inte i portföljen. Nej, det är bevakning. Nej, den är en bevakningspost. Och vad hade du velat se från en sådant bolag innan ni tar in den, Johan? Jag egentligen ska säga att jag kan den alldeles för dåligt. Ja. Så att jag vet inte vad jag skulle vilja se från dem. Jag måste lära mig det först. Ja. Men det som jag tycker är den här typen av bolag, det är ju, de säljer mot sjukvårdsindustrin och utbildnings inom kirurger. Och det är ju ett... Man ser nyttan av produkten. Har du en kirurg som har arbetat och tränat så kommer risken för fel bli betydligt mindre.
Däremot är det ett skråt. Är ganska trögrörligt. Det är konservativt. Det är väldigt konservativt. Så att få dem att övertygas att börja använda det här kan ta mycket längre tid än man tror. Och det är väl där jag själv tycker det är väldigt viktigt att få bra uppfattning om det. Det är lätt att se att det är självklart att alla ska använda den här produkten, men ändå så gör saker så händer inte den förändringen så fort som man tror. Alltså min mamma är kirurg och hon berättade ju att hon berättade ju för kan det ha varit typ 15 år sedan om det här, att det är, man ska liksom robotkirurgi och det finns bättre utbildning och så vidare. Så jag snackade med henne för inte så länge sedan om just det här. Hon sa att det har ju inte hänt så mycket så här jätteomvälvande. Ja, men de har några apparater man kan testa och öva på och så vidare som de gör. Men det är inte att allting har blivit robotkirurgi. Den här utvecklingen gick ju mycket långsammare än vad folk tror. Och dels är liksom yrkeskåren konservativ. Den är extra konservativ i Sverige skulle jag vilja påstå. Ett exempel är då Elekta med sin strålkniv. Den är ju liksom en oerhört stark position världen över. Men det dröjde länge. Det är en svensk uppfinning av professor Lexell. Men innan man accepterade att använda det i Sverige, man hade bara några få maskiner inledningsvis. Medan det fanns mycket bättre penetration i övriga världen. Det är ju intressant, men det visar på svårigheten att övertyga en konservativ yrkeskategori. Vi var inne lite på kapitalanskaffning, vi tog ju lite diskussioner om det. Jag tänkte, det kan ju vara intressant nu när om det är lite svårare tider med kassaflöden i bolagen och det blir dyrare med lånen och så vidare. Hur ser ni på framtiden för småbolagen som kanske vill ta in pengar? Ser ni några liksom, trender eller ser det bättre ut? Eller är det fortfarande lite mindre riskvilja kring att ta in pengar hos bolagen? Och, ja, ni brukar väl kanske vara mottagare att ta i sådana här emissioner. Det ser ut där. Jag skulle inte säga att riskviljan är fullt tillbaka än. Den här uppgången som jag har sett sedan i oktober är fortfarande väldigt försiktig skulle jag säga. Det är ingen riktig konfidens i kollektivet. Så det är fortfarande knepigt att ta in pengar. Mm. Relativt hur det var då för ett par år sedan när pengar var eller ja, 22 när det var istället väldigt lätt. Så det kommer nog vara lite trögt där. Och det kan nog hänga i ett tag, särskilt för bolag som är mer binära, där som är forskningsbolag eller annat. Det tror jag investerarna kommer vara väldigt försiktiga med att gå in och finansiera. Vad skulle ni säga att om ni får en propå från ett bolag och vara med i, vad tittar ni på just framförallt nu i väldigt generella drag kring bolaget då? Typ att det skulle finnas en produkt eller något sånt där? Jag har varit med i Vitex emission som gjordes inte allt för länge sedan och den gick ju alldeles utmärkt. Och den är ju för att utnyttja de möjligheter som finns för att driva på en förvärvsagenda. De har ju ett extremt bra kassaflöde så de behöver ju inte det för sin verksamhet utan den är ju framåtlutad för att de ser möjligheter på förvärvssidan. Ett bolag som tar in pengar de kan och inte de måste. Ja, men precis. Det är bra. Och lika väl att vi tyckte som Storytel var ju jättebra att de gjorde sin emission när de gjorde det. Och att de gör det riktat. Det tycker jag är väldigt bra. Varför? Jo, för att annars, om man gör en traditionell nyemission, vilket är ju bra för oss aktieägare kanske, för då får vi ju vara med. Men då sätts teckningskursen lite senare och den sätts en bit ner. Vad händer med aktiekursen? Jo, den blankas ner till den nivån. Som man använder i kyrkan. Du får en urtrist utveckling. Och sen så ska den där emissionen gå igenom. Det brukar se tveksamt ut om man ens ska gå igenom. För att kursen har trycks ner så mycket. För det finns intressen att få ner det ännu mer. Jag kan tänka mig också att om riskviljan hos det stora investerarkollektivet är lite knäckigt liksom, så kan jag tänka mig att det är ännu värre hos privatsparare och teckna emissioner och men jag kanske inte vill stoppa med pengar. Då är det mycket, mycket bättre för ett företag att se att om vi ska ha in den här påsen pengar och tar man hjälp och så hittar man 3-4 institutionella investerare och så är den där affären gjord, liksom klappad och klar efter stängning. Det kommer att vara ett meddelande. Kursen går antagligen upp på det än att man ska pressas ner på det här viset. I marknadsläget vi har nu så tycker jag det är mycket bättre. Det kan ju vara en sån grej som man kan tänka på när man är privatinvesterare och tittar. Oj, nu gjordes en stor emission, nu ska kursen gå ner och nu kommer allting gå åt pipan. Men det är ju faktiskt inte så som du säger att man gör man en riktad till 4 stora bra ägare, 5 eller man gör det till en bra placering kan faktiskt vara positivt för kursen. Så det är värt att tänka på. Ja, och man kan undra ibland om man då inte gör det riktat i det här läget. Om det finns en huvudägare som kanske vill få ner kursen och där passa på att öka. Det har vi
misstankar att det är ibland. Det finns alltid några saker man ska tänka på i den här branschen. Men jag tycker ni har varit väldigt positiva, glada och det är bra. Men jag ska ha kontra med om ni får dra något ni är oroliga för 2023. Vad skulle det vara? Det är ju konjunkturen. Det är ju oklart vart den landar. Än så länge ser det bra ut för bolagen, men om de här indikatorerna som ändå pekar på en kraftig nedgång slår in, så det är jobbigt för många bolag att lyfta. Och sen såklart, vissa sektorer så är det jobbigt för konsumentrelaterat i Sverige är jobbigt. Det är inte så många som köper en del saker och är man då säljare av det så blir det jobbigt. Det är ju snart dags för rapportsäsong här. Förlåt, ville du säga något? Ja, jag tänkte säga vad jag var orolig över. Jag är orolig över att ECB och vår Riksbank inte är tillräckligt tonsäkra utan snarare tondöva till att se hur konjunkturen utvecklar sig och kanske fortsätter att höja för mycket. Mm. Fortsätter höja för mycket? Ja. Mm. Det känns som att man försöker lösa ett problem som man egentligen inte ska lösa med räntehöjningar. Till viss del, ja. Och det skulle säga något om rapportsäsongen? Det jag tänkte. Rapportsäsongen kommer ju här, vi är ju i princip igång. Och det är intressant, vad tittar ni på främst nu? Vad ligger liksom fokus i rapporterna som kommer? Det blir ju lite olika beroende på vilken sektor och sådär. Men finns det någon generell grej som kan vara också bra för privatbolag att titta på? Jag tittar extra mycket på kassaflödet, för det har varit även för riktigt bra bolag ganska skralt förra året i och med att det är väldigt många som byggt lager i och med att det var tufft med leverantörskedjor i väldigt många sektorer. Men du vill gärna att de kan dra ner de lagren och få in de pengarna så att kassaflödet är bra. Och det ska börja hända nu och kommande kvartal. Mm. Jag tycker också viktigt att se vd-orden. Det är alltid viktigt, men i det här läget är det extremt viktigt. Vad indikeras det framöver? Mm. Hur ser de på marknaden? Det kommer vara osäkert givetvis, men man kan få ut mycket ur de här vd-orden. Vi kan ju notera att det har inte varit speciellt många vinstvarningar, vilket annars nog borde ha varit. Man kunde ha tänkt sig det. Det tyder på att rapporterna antagligen blir ganska okej. Okay. Ja, vi tar ut det där. So far. Nej, men hörni, vi ska först och främst tacka er två. Tack så mycket. Och gå vidare till något som jag tycker kommer vara otroligt intressant.